Thank you.
Thank you.
sen någon spelare gjorde mål så man den på det. Hallå Henry, vad kostar? Henry! Henry, vad kostar? Ja, men jag sa ju det. 25! Men vi ska ju... Inte till dig, Erik. Thank you.
fan vad du bänkspel. Får eller köper? Va? En säckblås. Thank you.
Hur gick det?